No, c'est pas du. Är det normalt? Jättesmart. Luta huvudet mot nackstödet. Please lean your head against the headrest. Ja, då är vi helt uppe än en gång. Under åkturen så får ni luta huvudet bakåt. Lean your head back during the ride. Och om man känner sig extra orolig så får man jättegärna sträcka ut armarna och benen. Och annan till åktur. Hej då! Oh my god. Jag kan inte förstå. Amma, det var så häftigt. Alltså, vi får jobba kaffe. Där var åkturen slut. Oh, yeah. Där var åkturen slut. När åkturen har stannat kan du knäppa upp bältet och trycka bilen ifrån dig. Glöm inte dina föremål. Välkommen åter.